Men vänta! Och vad läser du då, din tant? Sluta! Var är dina små Pokémon? De... Hej, låt mig vara! Vad gjorde du med han? Jag vill lägga av! Hallå, David! David! Hur gick det? Vem som pågår här? Ja. Ni mobbar han? Ja, men... Ni ska på mitt kontor klockan 10 imorgon. Är du uppfattat? Ja, rektorn. Nej, det är tyst då. Sätt dig ner. Så ni två mobbar er. Då ska jag lära er ett och annat. Ni mobbar som barnrumpor. Ni måste mobba ordentligt. Här har ni några repliker som jag använde för att mobba när jag var liten. Du är så tjock så att du kan ha ekvatorn som bälte. Eller du är så tjock så att den enda helbilden som finns av dig är tagen från en satellit. Eller du är så ful att, kackerlackorna kallar dig för mamma. Här har ni så att ni kan gå och mobba folk med de här replikerna. Okej. Okay. Ja. Tack för att du hjälpte mig när Habib och Elsa försökte mobba mig där borta. Nej, det var så lite så. Ja. Jag tänkte om vi kunde läsa Naruto tillsammans. För ja, ja. Också läsa. Jag älskar Naruto. Kom igen nu, vi testar dem. Ja. Du tönte. Du är så tjock att du kan ha hela att du kan ha hela muset, hela kvartan som bälte. Du är så tjock att den enda helbilden som tagits av dig är från en... Så tönte jag att du läser från en papper. Vad ska vi annars läsa från? Manga till exempel! Och vad är det som är så bra med manga? Vad håller du på med? Ge tillbaka den! Vänta, jag läser. Sluta läsa den här jävla boken. Kan du sluta? Nej. Ser ni inte faktiskt roligt att läsa manga? Exakt. Faktiskt. Jag tror jag hade fel. Här är faktiskt en del användbara repliker som skulle kunna användas mot rektorn. Rektorn är inte så snäll. Ja, vi gör något tillsammans. Det här kan Kolla. Vi säga. Nej, det här är mycket bättre. Jag vill säga allting. Nej, jag har en idé. Vi använder hans egna ord mot honom. Ja, det kan vi göra. Det var jättesmart. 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 Nu går vi. Det är gött att vara rektor. Ja, här gör rektorn. Det är någonting att säga till dig. Du är så tjock att du kan ha hela kvarten som bälter, rektorn. Ja! Jag är så tjock att den enda helbilden som tagits av dig är från en satellit. Hör på dig själv då. Ja, men då så. Då är det så ful att du kackerlackorna kallar dig mamma. Förlåt! Jag vet att jag har varit en dum rektor. Yes, vi är i alla fall av med rektorn.